Hur är det för dig egentligen att spela de här låtarna? För de är så otroligt så här, studsiga, härliga. Hur är det för dig att liksom göra dem så här, lugna? Jag syns det är skicklig, det är väldigt kul att spela med Sandra och Kristina från Banne. Och så synes det är fint att höra låten i sån akustisk format, för det är ju så vi lagar låtarna. Ja, det var faktiskt min andra fråga. Jag undrade liksom om, du, om du tänker på låtarna som studsiga och poppiga där i, i fasen där du faktiskt skapar dem? Spør, vad Men eh, Bansi? Ah, med tanke att du är mer i produktionen. Liksom. Ja. Ja, alltså, jag lika att tänka på att um, jag kör alltid en test på alla när jag lagar i studio Så jag brukar alltid spela dig på piano när vi lagar låtarna. Så att jag vet att det funkar akustiskt. För jag menar att om en låt funkar akustiskt så funkar låten. Mm. Och så är det är väldigt kul att ha produktion. Jag att det är fryklig morsomt att, att spela spilla. Spilla låtar som är så uppe. Och så dans bara. Mm. Jag är jag glad i dansa. Det vet jag eftersom jag har sett detta live. Men apropå Don't kill my vibe, jag läste någonting om den idag som jag absolut inte visste. Den här låten finns på Simlish. Ja! Mm. Vilket för någon som inte vet är alltså det här spelet The Sims. Där kan alltså artister liksom göra sina låtar på det språket som är ungefär som ett hittepåspråk. Och, och du har sjungit in din låt på Simlish själv. Yep. Kommer du ihåg, hur låter den? Kan du sjunga lite på singlish? Nej Bimkas viska, nej Bimkas wife. Nej Bimkas wife. Vonibos ono, fenne vono Var det svårt att liksom läsa den texten när du har din egenskrivna text liksom så i dig? Ja, men det var väldigt morsamt. Jag tror jag aldrig har ledd så mycket en vokalsession förr. Hur, många, väldigt hur väldigt många takes var du tvungen att ta? Ja, det var ett par. Lite mer än vanligt. <laughs> men det var väldigt kul. Sjukt Ja, Ditt album släpptes ju i år. Mm. Det var inte så länge sen heller egentligen. Men, men vad har du för relation till låtarna nu när de är ute? Det är väl kanske det att låtarna inte bara är minilanger. Uh, och jag förbinder inte bara låtarna med en demo i mailmen. Alla eller minne från en väldigt fin dag i studio med goda vänner. Nu är det liksom, jag förbinder mig med att spela låtarna live och sånt, så det är väldigt spännande. Uh, jag är väldigt stolt över albumet. Känner du dig som en popstjärna? <laughs> uh, nej, jag känner mig som en popartist. Som popartist bara. Vad, vad, vad behövs för att du ska känna dig upp till den nivån, stjärnanivån? Uh, det är... Vissa får ullsockor på röjden och det är väldigt starkt. Då är jag lite, hey. är lite <laughs> <laughs> Ja, Okej okay då. Du, du ska sjunga Don't feel like crying för mig ja. och P3-lyssnaren Men jag vill bara veta, kan du inte berätta för mig om när du skrev den låten? Mm. Uh, Don't feel like crying skriver faktiskt med en svenska. Vem då? Uh, Oskar Holter mm. och Emily Warren. Uh, ja, alltså, det är ju ganska tydligt vad låten handlar om. Det handlar ju om att man Går igenom något, och så drar man ut med vännerna sina och har det väldigt gøy, lite för gøy Och så kommer en hem och förstår att man kanske inte är helt färdig med att dansa. Jag vill ju att det ska vara en väldigt dansbar låt. Väldigt inspirerad av Robin om att det ska vara danspart men texten är sjukt trist. Gråtdans. Ja, det är fint. Jag mm. tycker det är väldigt fint att dansa med lite mening. Hey, <laughs> en Billie Eilish-cover. Ja. För det första, berätta vilken. Vi ska göra Billie Berätta varför. Uh, Billie Eilish är en artist jag har lite länge Jag syns hon är väldigt flink Och väldigt intressant. Och så syns jag låtarna i hennes gå. Det är väldigt intressant text. Varför det? Den är sjukt mörk. Bekmörk text. Och så sjunger hon så Lite skört, men det är en riktig attityd hon har i den skörheten. Och det syns jag är fint. Hur är du själv med mörka texter? Det, har varit, det, har ju ändå varit, det är ju en platta med mycket energi, även om du visserligen också mm. har långsammare och mer känslosamma låtar. Men, men hur är det för dig att faktiskt vara i den moden och skriva en mörk text? om du skulle göra det? Jag tror att jag skrev så väldigt mörka texter egentligen. Uh, är det något du, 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 du suger är en på att testa? Uh, det spörs ju på hur livet har Jag skriver ju ting inspirerat av mitt liv, och så är jag ju en historieberättare så det blir ju lite extra. Man <laughs> addar ju lite ting. Men uh, man är ju en relativt positiv person, så jag är inte framme för att skriva om uh, vanska ting. Det gör ju jag. Ja, men finns det ingenting, finns det ingenting har ingenting gått åt Helvete höll jag på att säga, under hela den här tiden. Du har ju rest himla mycket, du har varit överallt. Och jag menar, allt kan ju inte ha varit askul. Nej, nej, det är det inte. Nej. Det, ville varit det är ju varit vanskligt. Det är ju en jobb. Då. Vad är det värsta? Uh, det värsta kanske... Hmm. Det är ju ganska stressiga jobb. Då. Uh, så du måste vara flink på att tackla det. Och så synas det att det är lite svårt att ha många tidlig lobbycast när man står upp sjukt tidigt. Nej, jag tycker att jag tacklar det väldigt bra. Och att jag har det Hur väldigt bra. Hur då? Nej, jag har en väldigt fin gängkompis i resa med. Jag har ju bästa vännerna med på tur, så det är käckt. Många powernaps också när man ska upp där tidigt på morgonen. Ja. Och så är jag flinktig att ta mig fri. För alla tränger fri oavsett, man är ju supermannenska. så jag drar hem till Norge så ofta jag kan. Det är väldigt härligt. Mm. Lika gå lite i skogen och hänga med familjen. Mm. Mysigt. Ja. Okej, okay. Belle Den ja. vill jag höra nu i en Sigrid-tolkning, min kära. Kult.